att ta ut 185 miljoner kronor ur svensk skola som Academedia gjorde för bara några veckor sedan. Det är för mig obegripligt hur det kan vara någonting gott. Något som alla ska försvara. Då måste man ju nästan ha kopplingar in i den här koncernen och själv tjäna på det om man har den typen av uppfattning. Självklart vore det väl bättre om vi kunde använda det till att anställa mer personal.